Jag vet inte. De kan lära sig det som kanske inte fanns på dem när de var små. Vad tycker du att vuxna kan lära sig av barn? Leka. Vi rörde upp. Vuxna kan liksom vara mer så här pratiga. Alltså självklart pratar barn väldigt mycket också. Men liksom typ på utekväll. Ja, och då så bara... Och så pratar de ju jättemycket så... Köpa glass! Köpa glass. Och sen... Och mamma måste... Och sen... Som typ... De kanske har glömt bort. Typ som äppelträdsstyrsyke. Och då är det först ett blommande träd. Sen frukt. Och sen är det frö. Och sen blir det en planta. Och sen blir det ett, sen börjar det om, så ja. Ja, det kanske inte var likadant i skolorna då. Hitta en platta! Hitta en plattan? Kolla. Man vill inte att någon ska bestämma den. Så, hejdå.